första gången som jag sminkade mig, det var väl den där maskeraden 1975. Jag gick ju på Anders Bäckmans skola då. På designlinjen, så jag sydde upp en liten klänning. Och hade det inte varit för den maskeraden då, då vet man ju inte ifall jag överhuvudtaget hade jobbat med det här. Ta steget ut i ljuset som ditt rätta jag. Öppna garderoben, dags för din entré. Kom ut som en stjärna. Ja, det här är ju alltså då något slags avslut kan man säga, på det sättet att det är den sista stora produktionen vi är som After Dark Group. Vi har ju hållit på 40 år och vi har jobbat med jättestora produktioner så länge, och jag känner att ja, det kanske räcker nu med de här jättestora produktionerna. Och det blir också en liten skön avrundning till hela den här historien som faktiskt började redan 1976. Ja, efter maskeraden så var det ju så att jag blev tillfrågad att komma till Alexandras för ett möte om en liten kabaré de skulle ha där. Och jag fattade inte riktigt vad det gick ut på, men det var alltså en liten show som heter Wild Side Story och var en parodi på West Side Story. Där ville de ha inslag av två killar som spelade tjejer. Och jag sa ja, det är klart det skulle vara kul, men samtidigt var jag väldigt skeptisk då, för att jag hade ju börjat på Bäckmans, eller jag gick rättare sagt sista året på Anders Bäckmans skola och skulle bli designer. Och tänkte vad då, klä ut sig damkläder på scen. Vad ska folk tro? Vad ska mormor säga? Men sen var jag med på repetitionerna där, och sen efter ett tag så tänkte jag nej, vad kommer jag få för rykte? Man blir stämplad som transvestit eller någonting sånt där, tänkte jag. Så att när det började närma sig premiär för den där showen så sa jag nej, jag ställer inte upp. Jag lägger av. Jag minns bara att helt plötsligt så ser jag då en darrande Christer stå bakom liksom, i köksregionen var det, som man gick för att komma till scenen. Och han bara tittade på mig och såg alldeles förstörd och förskräcklig, och så säger han så här: nej Alexandra, jag kan inte göra det här, jag kan inte göra det här, det går inte, det finns inte en chans, det går inte, nej, nej, det blir inget. Och då säger jag: Christer, kom igen nu, det är klart, det är full salong, mamma och pappa sitter där ute och det är klart du klarar det här. Go for it, go for it. Ja, och sen var det bara att skjutsa ut honom och ridån gick upp och så började han. Och så blev det ju succé förstås. Lasse Flinckman kände ju grabbarna som drev diskoteket Shazam. Så han frågade dem om vi kunde få köra där på söndagkvällar. Du måste berätta hur det var. Jag
tog en drink, två drinkar, sen gick jag in på toaletten och ställde mig vid, ja, jag skulle blinka då. Och bredvid kommer en kvinna klädd i kjol och ja, jag tyckte det var en kvinna. Och så står den också vid pisaren. Titta på mig, tjena, den med mörk röst. Och det var Lasse Flinckman. På den vägen var det, vi träffades då. Allra första gången härstammar ända från Ikeas tid. Allra första gången. Som var en rolig grej som jag gjorde. Jag jobbade på Ikea Kungens Kurva i början. Där hade vi en personalfest. Och där ingen visste om det så kom jag in och gjorde någon låt, tror jag det var, till Shirley Bassey eller något sånt. Så det är liksom det första riktiga grejen med klänning, och då var det orkester också. Och det var faktiskt jätteroligt. Söndagskvällarna på Shazam under sommaren 76 blev en gaykväll. Och då körde vi en liten show varje vecka. Vi gjorde en ny show varje vecka så att alla stamgäster som kom dit, de vågade inte missa en söndag, för att de visste att nästa söndag så gör de nya nummer. Så det var en väldigt kul och utvecklande tid, och där vi lite grann formade After Dark-konceptet, kan jag säga. Hela allting började faktiskt av att jag hade varit nere i Cannes och tränat ballett, och så kommer jag hem och min mor ringer upp mig och är väldigt upprörd för att någon galenpanna som heter Lasse har ringt och försökt att få tag på mig. Så att jag anade rätt snabbt att det var Lasse Flinckman, för han och jag var bekanta sedan förut. Så att jag ringde upp honom och då berättade han att han och två andra hade börjat med en show. Och de undrade om jag kunde komma och titta och eventuellt vara med. Så att jag sa, det här hänger jag gärna med på. Det var så mycket folk hela sommaren, och det blev mer och mer för varje söndag som gick. Det var kö långt ut på Sankt Eriksbron. Men sen vart efter sommaren gick så var det väl ägaren där på krogen som inte riktigt gillade att de hade släppt in lite gayfolk här, att det var en gayklubb. Det där har inte jag riktigt fattat, men jag har fått reda på efteråt. Så då sa han till Sergio Cambogiani och Claes Stahl som drev det här att nej, ni kan inte fortsätta med den här kabarén, för ni har inget kabarettillstånd. Så att vi fattade ingenting, så vi fick inte vara kvar där då. Och då sa Sergio och Claes, nej, det här måste fortsätta på något sätt. Det får inte, det går liksom inte. Vi kan inte bara skingras för världen, så det funkar liksom inte. Och så började letande. Min pappa då, som var också i restaurangbranschen, han tipsade mig om David Bagaresgatan. När jag har öppnat mina krogar, det är mycket som magkänsla. Det här är rätt. Det spelar ingen roll vad ni säger, men det här är rätt. Även om det är en trappa upp, det spelar ingen roll. Här ska vi öppna. Så pratade jag med Christer och Lasse och de andra, för det var ju Stallning och Roger. Och på den vägen var det. Willkommen, god afton, meine Herren und Damen och alla ni andra kärringar. När klockan blev, jag tror showen gick 12, och då började en låt så här. Då sätter sig 150 personer på dansgolvet och är knäpptysta. Ja, varför det blev en succé, det kan jag inte riktigt svara på, men att jag tror att dels var det någonting helt nytt det här med dragshow. Jag är så glad att jag är svensk. Och jag erkänner den nya nationaldräkten, som dels framhäver landets kulturella traditioner, samtidigt som den låter natur- och rikedomarna komma till sin rätt. Förlåt att du blir lite personlig här, men vi skulle gärna vilja veta vad ni sa till er själv när ni såg hans majestät konungen första gången. Banne mig, den kan ska jag ha. Hur kändes det när hans majestät friade till er?
Hur utvecklar man en sån här show när man har utnyttjats playbackens alla möjligheter? Ja, det är ju redan sen vi började i somras så sa vi ju det att jag tror aldrig vi klarar av en ny show efter den vi hade gjort. Du vet, varenda gång så säger man, nu klarar vi inte mer, och sen så jobbar man vidare i alla fall. Mm. Och automatiskt så kommer det någonting nytt och någonting mera. Men vi åker ju också ut och studerar lite grann. Mm. För att få lite intryck. Samma som Paris till exempel, och sett på olika shower där och få intryck och idéer. Somras var jag i Amerika och tittade, då Christer och Pontus var i Paris. Mm. Jag tittar lite grann på drag show i San Francisco. Det var en tid som var väldigt öppnande på något sätt. För det fanns stämningar i luften att någon slags gaykultur skulle kunna få ta plats. Och vi var då först med det här. Och det här lockade inte bara gay killarna och gay-tjejerna, utan det här lockade även straight publik. Så det här blev ju då Stockholms första mixade ställe där straighta och gay kunde umgås under samma tak och ha jättekul tillsammans. When you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. When you're laughing, when you're att vi kom med och fick göra shower på tv och att tv kom och filmade av våra krogshower så tidigt. Redan 77, första tv-showen på SVT. Det betyder enormt mycket. Det var någon som frågade om jag var modig som producerade det. Nej, det tycker jag inte alls att jag var. Jag tänkte inte på egentligen så mycket i gaybanorna. Jag tänkte mer på det de gjorde på scenen. Alltså jag glömde väl att det var killar som spelade tjejer helt enkelt. Och det visade väl att de var ganska bra. Men gud, vad du är vacker du! Hur blir man så där vacker? Vad vacker du? Hur blir man så där vacker? Om man är lycklig. Om man är kycklig? Nej, om man är lycklig, sa jag, lilla vän. Förlåt, jag hör så dåligt idag. Men hur gör du för att bli så där vacker? Har du något knep kanske? Nej, inget särskilt knep, men det är så enkelt så. Är det? Ja då. Gör bara efter mig så här. Och så sjung efter mig. Ja. Jag vill vara vacker. Jag vill vara vacker. Då ska man vara lycklig. Då ska man vara kycklig. Då ska man bli smäck någon gång. Dessutom måste man få käk någon gång. Då ska man vara älsklig. Då ska man vara läskig. Då ska man vara listig. Då ska man vara hissig. Så måste man njuta allt. Dessutom måste man väl muta allt. De imponerade väldigt på mig därför att de var så enormt seriösa i det de gjorde. Det märktes direkt i talet. Och det såg jag ju sen i showen också. De har ju repeterat varenda grej in i minsta detalj. Så de var oerhört professionella. Would you say that I compare with Betty Grable? Yes! Do you find my lips the kind that tantalize? Do you love to touch my hair? Do you like the clothes I wear? Det som är roligt med det här är att det blir så populärt är ju att vi kan ta åt oss hela äran själva, va? Ja. För att vi har gjort allting själva. Vi hittar på nummer själva, vi gör våra kläder själva, vi kritiserar varann och vi gör steg och allting ihop. Nu när Pontus har kommit in så har det blivit mer dans, för Pontus är dansutbildad, så där, det har blivit mera steg och så där, som inte vi hade i våra rörelseregister och så. För det var en helt annan tid då, det får man inte glömma bort. 1976 började vi, 1977 sände de denna show. Och jag menar, det fanns inte en öppet homosexuell kändis på den tiden. Det fanns ingen Jonas Gardell och Mark Levengood eller någonting. Utan det första som överhuvudtaget visades av någon slags gaykultur
i svensk television. Det var ju våra After Dark-shower. Det är jättebra, det lyser ju Whitney just nu om den här. Ja men vad kul, vad roligt. Det här är ju så roligt att göra tycker jag. Och sen tycker jag också att det känns rätt skönt så här om man tittar på nu ser man ju inte henne i profil, men det här är ju typ att det är lite så här, det är inte så perfekta lockar, det blir lite fint på scenen. Ja. Nu kanske man inte ser henne så mycket därifrån, men ändå. Nej men... Det funkar va? Huvudsaken, vi tycker det är snyggt. Eller hur? Sen får väl de uppfatta där de... Ja. Mm. Känner du dig som en Whitney? Ja, idag har vi haft lite perukprovning. Och ja, det är viktigt. Alltså, det gäller ju att få rätt stuk och att de blir naturliga perukerna. Att de känns levande och inte för perukiga, så att säga. Att de ska se riktiga ut. Men vi pillar lite grann. I know what to do. Mm. Kan vi göra sådär? Så vet jag vart vi ska någonstans. Det blir Eva där. Det som är fult på nära håll, det blir snyggt på scenen. Så att det är inte alltid det man tror ska bli fint som blir fint på scenen. Och det måste man ta hänsyn. Gå långt ifrån, titta, röra peruken och försöka fantisera om hur det kan se ut på scenen. Håret är jätteså bit av showen. Håret är så visuellt och så tydligt att det tar mycket utrymme. Ja men gud så fina. För det här blir ju då i kläderna kommer det framför henne. Nej, men gud vad fint. Ja, det blir fint. Och jag har mitt på mig och sen tar jag mig på med Diana Ross. Och där på Diana Ross-grejen så behöver vi fästa tillbaks till kepen. Ja, nu har vi genomgång här om vad som är kvar att göra. På kostymsidan då. Det är så jävla mycket kläder i den här showen så vi är helt yr i huvudet allihopa här. Så alla som håller på och syr och dekorerar och grejer det här sista nu. Det är väldigt mycket fix med det jag menar. Jag har inte räknat kostymerna men jag tror att det är bortåt 250-300 kostymer i den här showen. Nu så ska jag ta mitt lilla face och jag. Man måste ju traggla igenom nummer för nummer och se att klädgrej ska övergå, funka med och dekor och övergångar från till nästa och sådär. Så det, man tar en bit i taget så löser problemen vart efter. Nu så ska jag ta mitt lilla face och jag. Alltså man ändrar hela tiden. Att repetera innebär ju att göra det om och om igen tills det blir bra. Det är lite så man gör, om och om igen. Just i den här sekvensen som var nu så ska du föreställa gamla After Dark-klubben och då ska det vara levande. Det är mycket människor som sitter vid bord och så. Då kan de inte bara sitta och vara kulisser utan de ska vara levande. Då gäller det att hitta små historier kanske för varför de är där, vilka de är. Det är så de är klädda och allting sånt där. Alltså det, jag tycker aldrig det blir tjatigt att göra en show om och om igen för den utvecklas hela tiden och man blir mer bekväm och man kan mer fokusera bara på kontakten med publiken. Jag ser fram emot att få lite minnen helt enkelt, för att man har ju växt upp med de här sedan man var 10 år gammal. Och det är ju 40 år liksom, det är helt otroligt. Jag har nämligen aldrig sett After Dark live, så det ska bli väldigt, väldigt roligt. Jag kommer också ihåg när Christer Lindarw liksom kom till stan, vacker som en gudinna eller gud, och alla blev så kära i honom. Och det roliga var,
För han hängde ju lite runt på inneställen så här. Så de mest så här hetero killar, de var ju också kära i honom. Så att det var, han var liksom ett fenomen. Så bra puls, så bra känsla, duktiga dansare. Det är verkligen glitter och glamour hela vägen. Det är ljuvligt. Money makes a bird go round the bird, go round the bird. Money makes a bird go round the blinking, blanking sun. Reser upp för hennes kungliga höghet, drottning Silvia! Jag är så glad att jag är svensk. Det var också bra timing på den showen, för det var just då där Sveriges underhållning var som proggigast och det var gråa ylletröjor och trasiga byxor på de flesta och man fick inte ha ballett och såna här saker och helt plötsligt så var det glitter och glamour och dans och sånt där va? Och mycket det också lockade publik som aldrig skulle kunna tänka sig gå på någon sorts gay-show eller något sånt där. Och det är just här i detta ögonblick när två drottningar möts som After Dark blir folkkära på riktigt. Men då är det ju frågan om när vi ska, då måste jag ju ringa Lill. Ja, just det. När hon ska kunna ha tid, för det är det första som måste spelas in. Ja, jag jobbar ju de senaste 10-15 åren har jag jobbat tillsammans med Kent Olsson, som vi kallar för Sippan. Han och jag sitter ju här vid köksbordet och tänker och sätter upp post-it-lappar på väggarna. Vilka nummer kan man tänka sig ha med? Vilka nummer vill vi ha med? Vilka nummer måste vi ha med? Det börjar ju med Lil, att Lil kommer in. Och sen så kör man Tappar kjolen-grejen exakt som det var i Melodifestivalen. Och sen att hon börjar då med presentera sig själv och sen så går det över till så att hon, att, fast din röst kommer sen, fast det är egentligen jag, att hon säger. Vi har ju spelat in det här och testat i studion. Det blir så rolig effekt när jag plötsligt kommer ut med Christers röst och fattar inte, vänta nu, vem är jag Christer, eller jag du, eller jag, vänta, vem är jag? Ja, det här känner ni igen. Eurovision Song Contest 1985 i Göteborg. Och jag var den enda som ledde det programmet. Ja, på den tiden så räckte det med en programledare. Som ni säkert vet var det Christer Lindarw som designade den här klänningen till mig. Ja, nu är det ju jag som är Christer Lindarw. Fast jag föreställer Lill Lindfors. Ja, men det ni hör är Lill, det vill säga jag, det vill säga han. Alltså jag, Christer. Som står här och mimar till min röst. Som jag står i en studio och talar in just nu. Jag tycker att det här är världsklass. Det finns ju andra som har försökt göra liknande shower. Men det har aldrig kommit upp på den nivån som Christer och Lasse Flinckman. Det blev så etablerat, det här paret blev så etablerade. Också i den här kombinationen av elegans, humor, ironi, distans i sig själva också. Det är det som är befriande hela. Nej, men det var som igår när jag skulle gå och lägga mig. Då tänkte jag så här, This is it på slutet som extra nummer. Mm. Har vi alltid haft. Mm. Men tänk om man skulle chocka dem med att lägga This is it mitt i showen. För att jävlas. Om man skulle till exempel ta This is my life. Det är This is my life jag menar. Det är ju ingen som toppar det. Nej. Så man skulle ha det som extra nummer.
och istället ta This Is It som de väntar sig som extra nummer och köra det liksom någonstans precis, mitt i showen. Men lägg det i slutet på gamla AB-klubben då? Ja. Funkar det? Finns det bytet? Jo, det skulle ju funka för mig. Ja, nu såg jag faktiskt hur några av vår mest trogna publik kollade lite på klockan och tänkte, vad fan, är det redan slut? Har vi suttit här i 40 år och klappat händerna så ska kärringarna gå av redan i halvlek. Men nej då, än slipper ni oss inte. Känslorna från sån här premiär är, som du förstår, fantastisk. Alltså det är så roligt. Jag sitter och skrattar konstant. De är så proffsiga, så det är helt fantastiskt. After Dark är så oerhört unika i det de gör. Och jag har gråtit och skrattat och bara är helt omtumlad. Christer Lindberg är ju min idol när det gäller designer. Jag hade ett VHS-band när jag var liten med en show av After Dark som jag liksom kan utan och innan. Jag är lite chockad för att det är helt fantastiskt. Dansarna, alltså allihopa. Det här är show på riktigt. Så redan från början så tror jag en del av succén var att vi jobbade igenom showerna så noga. Och att vi inte bara förlitade oss på att vi var utklädda killar i klänningar som tjejer. Och att det skulle vara en attraktionskraft. Det är kul i ett par sekunder. Utan det viktigaste för oss det var att numren skulle vara bra. After Dark och Christer Lindberg i Sverige skapade något unikt. Att de skapade, det finns ingenting som är likadant. Du kanske kan se i Frankrike kan du se liksom shower som tenderar lite åt det. Att de är väldigt sminkade, mycket glitter och stora alla kostymer. Men After Dark skapade ju först och främst show. Sen finns ju kittlingen att du sitter där och tittar på en jättebra show. Men så kommer du på, men det är ju här ju killar. Nu var ju det här också en tid i slutet på 70-talet när det var lite androgynt. Alltså det var David Bowie, det fanns Lou Reed. Hela pop- och rockmusiken var lite androgyn och killar kunde sminka sig, punken kom. Det var
det var liksom en annan tid, och samtidigt var det liksom underhållningen på den tiden var ju mycket näbbstöver där och brunt och tråkigt, och man skulle inte, revy och glitter var fult. Det var liksom, jag minns på Balettakademin så sa flera dansare att jag kommer aldrig ställa mig på scen i nätstrumpor. Man tänker lycka till, tänkte man. Det här var ju någon sorts verklighetsflykt på något sätt. Man hade ju aldrig sett det på flera år i Sverige, den här typen av cover. Nu var det ju också att After Dark hade turen att de hittade just Lasse och Christer, för det tycker jag var grejen med dem. Christer och Lasse blev liksom hela och halvan, att Christer var den snygga som gjorde snygga tjusiga nummer, och Lasse var den burleska som gjorde roliga nummer. Lite hår på bröstet, lite mer bullrig, skrattig. Och jag tror att det där är ju ofta, titta Magnus och Brasse, titta, liksom man tittar, det finns ju väldigt många duos som har funnits genom åren. Men det var just balansen, tror jag, mellan dem, att man fick allting. Det var just kombinationen dem emellan som blev en smash. Alltså, när jag var 16 år gammal och smugglades in bakvägen för att se After Dark på Börsen, så visste jag att det här var någonting oerhört jag skulle få se. Alla visste att det här var fantastiskt, alla visste att det här var liksom the talk of the town. Och det fanns en stolthet, tror jag också, som en liten tonårsbög som blivit, hur jag bör säga, var förföljd i fyra kommuner och rätt mycket trakasserad och sånt där, att komma till Börsen och plötsligt få komma in i finrummet. Hallå. Och det första som händer när showen börjar, det är att Christer kommer in som kille och söker jobb. Är det något jag kan hjälpa dig med? Jag skulle söka jobb här. Ja, försök ta framme. Tack. Och någon säger, ja, men det, vi sökte faktiskt en kvinna. Och Christer sa, jaha, ja, det ska väl inte vara så svårt en dag. Och så swishade med jackan och fjuffade med byxorna och lite läppstift på, och så var en kvinna. Ja, ja. Det ska väl inte vara så svårt att fixa. Jag tar jobbet. Jag ska nog visa dem. Everybody, spread the word that Georgia Brown is back in town and that she will tear up this town. Jag som törs, jag styr min törs till Hamburgerbörs. Som extra vamp, jag för min kamp, jag syns, känns och hörs. Smått blasé i kabaré på Hamburgerbörs med min elegans. Kom, ge mig en chans för tusan. Ja, när vi 1980 sen fick erbjudande att komma till en större scen, Hamburger Börs, så kände vi att det var så vansinnigt lockande. För vi hade gjort så mycket under de här drygt 3 åren på David Bagares gata, på den där lilla scenen. Så vi kände att det går inte att utveckla så mycket mera. Men nu kom vi till Börsen. Och då kände vi att det var som att ha liksom ett hav till scenen. Och det fanns hur mycket möjlighet som helst.
första showen som After Dark gjorde på Hamburg Börs 1980 måste jag vara, så ville de väl provocera riktigt ordentligt och Christer gjorde ett strippnummer. Och det var ju då när jag var ung och vacker och kunde vara väldigt avklädd på scen. Så jag gjorde, jag kom in som en påklädd tjej med en sexig musik och sen så hade jag lite dragkedjor här och där och strippade av del efter del. Och så precis när han tar av sig BH:n, då kommer de in med en morgonrock så han inte gör mer liksom. Och sen så tog jag av mig peruken och så sjöng jag en låt som hette Jag är som jag är. Hamnar någonstans där allting känns fel. Jag är den jag är. Jag är den jag är. Men det blev till och med ett omslag på tidningen C som var liksom en herrtidning eller vad det hette på den tiden. Att det var liksom, kolla, det här är faktiskt en kille. Ja, när jag åker till Bangkok och springer i tygbasarerna och letar tyger där, då kan man ju få panik för att det finns så mycket. Så att jag vet att jag måste vara förberedd. Jag har klart, jag har ritat och tecknat och gjort skisser färdiga. Då har jag det klart, så när jag åker till Bangkok då vet jag vad jag är ute efter. Så att jag kan ibland i tygaffärerna ta upp och visa att jag är ute efter något sånt här tyg i den här looken, i den här färgen och så. Det syns inte på scen om det där tjusiga glittriga tyget kostar 750 kronor metern eller om det kostar 30 kronor metern. Så att det är det som är fördelen med att handla mycket i Asien, för det är mycket billigare. Ja, jag har ju alltid ritat alla kläder till showen i alla år och nu är man ju mitt uppe i det här skapandet med nya kläder till de nummer som är inblandade. Och då har jag ju ett favoritnummer och ett publikt favoritnummer som heter This is my life som jag har gjort i många år förut som nu återkommer i den här jubileumsshowen och då tänkte jag att det kunde ju vara kul att göra en helt ny ensemble till henne, Shirley Bassey. Så det är det jag har ritat här nu, den här första skissen som jag har gjort. Det är en ny klänning till This is my life, ett av mina, så att säga, ja, ett av mina succénummer genom åren som får en ny skepnad nu lite grann. Då. Alltså det är vid köksbordet som det händer och gärna sent på nätterna för jag är ju nattmänniska och när det blir lugnt och mörkt och tyst och så då är jag blir mest kreativ. Och sen är det ju så i och med att jag är med och jobbar fram och tänker ut idéer till showen och nummer så ibland så kommer även kläderna eller vilken färgskala jag ska gå i eller vad det ska vara. Det kommer till mig lite i samband med själva numret skapande så att det är ju en fördel med att jag designar kläderna att jag behöver inte förklara för någon annan vad numret ska gå ut på utan jag vet ju själv och då har jag nästan en bild framför mig så här ska det bli. Eftersom det är så många byten och så många nummer i showen så man får ju tänka på att inte färger upprepar sig för mycket. Gör man ett nummer i öppningen helt i vitt så kan man ju inte ha en massa nummer eller en massa vitt i resten eller att man gör finalen vit också utan då måste man göra man måste tänka på variationen. För jag tycker även att även om det är scenkläder och det ska vara flashigt och det ska vara glittriga tyger så tycker jag ändå att scenkläderna ska ha ett modernt snitt. Ja, La Dolce Vita var ju en, ska man säga, en nytändning för oss när det blev aktuellt där år 2004. Varför det blev till var ju på grund av att
året innan, eller att jag året innan hade gjort kläderna till Jill Johnson när hon i Mellon sjöng den här Crazy in Love. Och de killarna som skrev den låten var ju då på plats, och då frågade jag dem lite: ni skriver ju så bra låtar, kan ni inte skriva någonting till oss någon gång, säger jag, som vi skulle kunna ha i showen eller sådär. Så på sommaren så ringer de killarna och säger: du, vi har skrivit en låt till er. Jaha, vad kul. Och så skickar de La Dolce Vita. Jag lyssnar på den och tyckte det här är en bra låt. Jag ringde till Lasse och han lyssnade på den genom telefon bara så här och tyckte också den var bra. Och sen säger jag till honom: vet du vad de säger, grabbarna? De tycker vi ska skicka in den till Mellon. Och han bara asgarvade i telefon, för att vi hade ju ingen tanke på det. Lindar och jag har ju genom åren alltid haft show. Och det är ju A och O när det gäller oss, är ju show. Och det måste ju synas. Jag menar, vi kan inte komma in i en svart polotröja och svarta brallor och sätta oss på en barstol med ett nedslag. Det är inte vi, va? Utan det måste vara show. Och det är ju därför vi tycker det är kul, eftersom vi har gjort så mycket parodi på Melodifestivalen i snart 30 år, så är det ju hemskt roligt att vi själva är med. Sen får ju alla andra göra parodi på oss sen istället då, ja. Mina damer och herrar, Anita Ekberg! Jag vill leva La Dolce Vita. Och det blev ju en stor succé. Vi gick ju direkt till final i Globen och så kom vi trea i den stora finalen. Så att det var ju inte, vi fattade ju ingenting. Vi hade ju absolut inte räknat med att det skulle bli en sån hit som det blev. Vi hade ju inte räknat med heller att det skulle gå hem hos barn till exempel. Det hade vi inte tänkt på överhuvudtaget. Och jag menar, så här efteråt så är det ju lite kul att man faktiskt har en låt i sin karriär som har legat etta på Svensktoppen. Och vi fick en gång i våran karriär ha en Grammis-låt som blev nominerad till årets svenska låt. Så det är ju lite roligt också faktiskt med La Dolce Vita. Ja, men det är jättebra! Jag vill leva La Dolce Vita. Ja, jag vill leva La Dolce Vita. Men jag vill redan nu passa på att dedikera hela det här 40-årskalaset till min frodiga, begåvade och varmt älskade vän Lasse Lindman. Någonting som ni aldrig heller får se, det är ju när vi byter om. Det skulle ni vilja, va? Det ska vara extra allt av allting. Det får kosta vad det vill, för jag vill absolut inte snåla. Och jag tror också att det är en del av After Dark-succé.